Hejsan på er pojkar och flickor, kärringar och gubbar. Hjärtligt, hjärtligt välkomna ska ni vara till min kanal Årskort Guld SE, som handlar om tåg och stundtals ett och annat utöver detta. Och den som är så välkommen, det är Jan-Erik Kaiser. Och vi sitter just nu vid mitt kök Allrum här i min lägenhet i centrala Handen. Idag är det fredag, klockan är väl runt 3:30, någonting sådant. Och det är den, ska vi se, jag tittar här, sneglar ner här på min dator. Den 8 november är det idag. Och idag har det varit väldigt fint väder och väldigt hyfsad temperatur också. Jag och Heit har varit nere och tränat på port 73. Jag gick ner vid 10-tiden, 10:30 ungefär kanske var. Och då var det faktiskt riktigt skönt. Jag hade nästan lite för mycket kläder på mig. Och sen när jag kom hem då och här skulle jag lämna tillbaka hyrhunden. Jag återkommer till det här med hyrhund förresten. Och då gick jag hem till mig och förberedde en del andra, diverse olika saker. Men då satte jag mig faktiskt på balkongen och solade i en timme. Måste jag säga, det var riktigt, riktigt god. För öppet fönster då. Det var riktigt, riktigt skönt i solen idag. Lite grann av en sen höstdag. Ja, så är det. Det var riktigt skönt idag. Jag vet inte hur det blir imorgon. Hoppas det blir fint väder då också. Så är det, fredag är det och vi ska äta lite god mat idag. Här ska jag laga till någon god kyckling med pasta, tror jag det är på, så att säga, på menyn. Men först ska hon fixa saker. Hon har just lämnat tillbaka hyrhunden och ska lite grann förbereda sig inför kvällen. Dyker väl upp lite senare kan jag tänka mig. När jag är klar med inspelning kanske jag inte har hunnit redigera klar filmen också. Hon var här igår kväll och jag följde med henne hem igår kväll. Och då passade jag på att filma den lilla promenaden ner då. Jag testade lite olika saker. Bland annat så hade jag bara med mig själva kameran. Inga mikrofoner, ingen stativ, ingen selfiepinne, ingenting. Så jag höll kameran så att säga i hand. Men nu har jag, kan inte visa det för jag filmar med kameran nu. Jag höll kameran i handen, den var ingen sådär då, eller sådär. Och ville se om det gick att filma på det sättet. Det gick, sammanfattar det gick va? Och det gick hyfsat bra. Det är lite knepigt, man måste tänka till lite grann. Då. Framförallt sitter ju mikrofonen på framsidan, om man kallar det för kommande linser sitter. Det betyder att man kan inte liksom filma med linser framåt och sen prata, för då är det inte helt säkert att ljudet fångas upp ordentligt i alla fall utav mikrofonen. Det är det ena. Man ska heller också alltså, prata in i kameran när man har linsen emot sig, för där sitter också mikrofonen. Jag hade inte med mig någon extern mikrofon. Den andra biten är det att det är lätt när man håller i kameran att man liksom glider in framför kameran med fingrarna. Och då så det är ett vidvinkelobjektiv så kommer fingrarna med eller delar av fingrarna med i själva bilden. De flesta fall har jag liksom klippt bort det eller jag har beskurit så att man inte ser så mycket av mina fingrar. Men man vill gärna hålla ordentligt i kameran då och då riskerar man så att även få med delar av fingrarna. Den andra biten är att man måste ju hålla kameran en bra bit ifrån sig va. Därför att annars så liksom kommer inte hela huvudet med. Det ser man i många sekvenser igår då så är jag lite avskalad här uppe där för hela huvudet kommer inte med. Armarna räckte inte till om ni förstår vad jag menar. Men därför är det ju bättre att ha en selfiepinne i de sammanhanget. Men har man då selfiepinne och får bort den ungefär en drygt meter bort ifrån den så blir det bra avstånd. Då har man ju andra sina problem med mikrofonen. Det blir lite grann långt ifrån mikrofonen. Det funkar ju bra om man har med sig en egen mikrofon och synkar sen efter andra. Då är det inget problem. Men om man inte har det som igår då när jag bara hade själva kameran. Om man har en selfiepinne då så kommer den en aning för långt ifrån. Så är det. Det märker jag också att det ibland är lite svårt att höra Haj säga. Hon befinner sig ofta en bit ifrån och pratar kanske inte alltid så himla högt heller. Va? I några tillfällen har jag skruvat upp volymen och då blir det för sig ganska hyfsat. Va? Men ja, så är det. En annan sak jag upptäckte också var det att man kan ju säga i programvara plocka bort bakgrundsbrus och sånt i ljudet. Va? Plocka bort lite eko och sånt också. Men det finns en liknande funktion i själva kameran här också då. Man kan plocka bort vindbrus och sånt. Jag trodde inte att den var aktiverad, men det var den faktiskt. Kanske från början. Det finns tre lägen. Ingen brusreducering, lite brusreducering och mycket brusreducering. Och den stod det på lite brusreducering. Så det blev liksom, jag trodde det skulle bli mer brus och lite bakgrundsljud och sånt. Men det blev inte så mycket som jag trodde. Och det beror på att kameran själv då filtrerar bort en hel del av bruset. Man märker ibland att jag åker buss. Va? Man hör inte liksom det bruset och det från bussen som jag själv hörde. Det hör man inte på filmen därför att det var bortplockat. Ja,
Men rent allmänt så var det väl ett ganska kul litet experiment. Det har inte blivit någon kioskvätt, det är inte så himla många som har sett den då. Men i alla fall, jag vill ändå testa den möjligheten. En del tyckte att det var en trevlig film, andra tyckte väl kanske att det var lätt intill innehållslös. Och det kan man väl i grunden hålla med om. Så var det med det, så att det var det enda som jag har laddat upp utöver snackvin och vad jag kan komma ihåg. Jag har alltså då en film då med Whopper Frostan då, när vi äter Whopper nere på port 73 på Burger King. Den är inte publicerad, men den är tillgänglig och den finns också länkad till i slutet på den här filmen. Sen så har jag också en smakboxfilm som jag inte ännu hunnit publicera. De två finns. Så är med det. Det var det, men det blev i alla fall en kvällspromenad igår. Han kommer upp här då, så att det blir ingen kvällspromenadfilm i kväll. Kanske blir det en promenad imorgon bitti, vad vet jag, när vi går vår morgonpromenad om onsdagen kvar och helst. Så är det. Vi har sett just att vi går igenom kommentarer nu. Det är väldigt mycket kommentarer och det är även kommentarer om kommentarerna. Och ni förstår vad jag menar. Nej, det gjorde ni kanske inte. Men ni kommer att bli varse det lite längre fram. Så vi kastar oss in i kommentarerna då. Ta lite lugnt och försiktigt. Ja, det kommer ni förstå varför jag säger så också en bit in på det. Det gäller bara för mig att hitta kommentarer. Det kan vara nog så knepigt. Vi gör så här att vi tar en liten paus. Kommer jag tillbaka och då är allting klart. Ja, nu är allting klart. Ni kan ju undra varför jag inte förberedde mig ordentligt innan jag började spela in. Men problemet är att det händer saker och ting om man liksom under själva introduktionssnacket. Då kopplar jag liksom datorn av sig och släcker skärmen och sånt. Okej, vi pratar kommentarer nu, va? Den första är från Mr. C6. Det gäller en film som Hannes Eriksen har filmat en gång i Göteborg, en spårvagn. Och då säger Mr. 6, Beväringsgatan. Men får vilken hållplats det är frågan om, det var Beväringsgatan. Och det är kul med en M29 och en M28, vilket förmodligen är namnet, beteckningarna på vagnarna. Ja. Sen nästa film, också en gammal film, det är också Mr. C6 som hittat den. Och det var när det var en flört, eller kanske heter det, var det en BM74 som förvisades på Stockholms central innan den skulle gå vidare till Norge och gå som någon form av pendeltåg eller regionaltåg. Ja, inte bara den, flera exemplar naturligtvis. Och då visades den vagnen upp under några timmar i Stockholm. Och då var jag där och filmade på Stockholms central. Mr. 6 är snyggt filmat, kul att se BM74. I Stockholms central. Ja, det är inte så ofta den förekommer, kan jag tänka mig. Ja. Kul att du tittar de här gamla filmerna. Sen säger då, apropå kvällsfilmen igår, kvällspromenaden, säger Micke Thunberg, fin kväll ni har i Haninge, du och Harriet. Det kan jag hålla med om. Sen säger då Micke Thunberg, dina kvällssnackis och morgonsnackis är jättebra. Han gillar den här filmen. Den har väl, jag kan inte se just nu hur många tittar på. Det kan nog göra i och för sig, jag ska bara ta och fram en annan sida då på min dator här då. Kvällspromenaden har 150 visningar. Det är inte speciellt mycket. En snackefilm ligger runt 225. Ursäkta. Så är det. Ja, men det var många som tycker om den. Inklusive då Micke Thunberg. Sen kommer vi då till hyrunden. Det är Lena Pepsi and Haruka. Säger så här, måste fråga vad du menar med hyrhund. Gillar dina videor, borde göra dig och haj. Särskilt när ni handlar på Coop och lagar mat. Smakboxvideorna är min absoluta favorit. Kul att höra det. Nej, alltså det med hyrhund, det bara liksom flög i mig då, va. Hunden tillhör ju då Harjes dotter, Harjes barnbarn, Emily då, va. Det är hennes hund, va. Och hon jobbar ju allt som oftast. Och då tar vi hand om, eller Harry tar hand om hunden då. Och man kan ju säga så att hon hjälper Emily genom att ta hand om hunden. Det är det ena sättet att beskriva det. Andra sättet är ju så att Harry är förtjust i hundar i allmänhet och den hunden i synnerhet. Och tycker det är jättekul att få lov att ta hand om hunden. Så det är ju inte i alla delar en uppoffring, det är också ett nöje för henne. Men då kallar jag den för hyrhunden. Egentligen är det ju så att vi hyr hunden för att få lov att ha den. Eller här hyr hunden för att få lov att ha den. Och ge den lite mat och promenader och sånt där som kompensation. Men det är bara liksom mer skämt. Det är inte hyr, utan det är bara här som tycker det är hemskt roligt att ta hand om hunden. Och Emilys dotter, ägare till hunden, tycker att det är jättebra att hunden kan vara hos sig när hon jobbar. Det är win-win för alla tre. Harriet, hunden och Emily. Ja, men den hyrs inte. Det är bara min benämning på det. Vi går vidare. Ska vi se om vi kan få det funka här då. Det var hyrhunden då. Det verkar som jag inte...
Nej, jag tycker på... Jaha, jag tycker fel här. Så kan jag. Det händer konstigt ibland. Men jag tycker inte på den där. Så. Då säger Birgit Thunberg, vad fort det går, redan fredag imorgon, det vill säga idag. Och redan helg. Ja, så är det. Det går lika fort hela tiden. Och sen säger då Kerstin Andreasson, apropå kvällspromenadfilmen, det hörs alldeles utmärkt. Och det gör det också. Man hör inte här hela gången. Men hon kunde ju haft en egen... Ja, nu hade vi inga mickar överhuvudtaget. Men när vi ute och går så här så är det egentligen smart om bägge två har varsin mick. Va? Ja. Vi ska prova det någon gång. Ja. Sen säger du Micke Thunberg, idag har jag ätit blodpudding till middag. Det är väl gott med blodpudding om man får råriven vitkål med lingon till. Ja. Sen säger Kerstin Andreasson, underbart härligt och hundarna får sällskap. Det gäller den här filmen då, igår kväll när vi hade kvällspromenaden. Och sen säger då Kerstin Andreasson, så trevligt att se från ditt liv vardag de flesta så värdefullt. Ja, det är en del av vardag. Många tycker det är kul att titta på sånt där. Vi tittar själv på Ben Mikkels och Kalle Johansson då. De publicerar ju nu dagliga filmer alla vardagar i veckan då. Och det tycker vi är kul att titta på också. Även om det bara är deras vardag. Ja. Sen säger då Micke Thunberg, idag är det kladdkakans dag. Det var igår det alltså. Det var det ja. Och sen säger Mikael RKM, jag gjorde en shoutout om hans film om när han lyckades få äta frukost på tåg. Tack för det shoutout, Jan-Erik, angående frukostresefilmen. Första gången fanns det ingen catering alls på tåget, bara kaffe och godis. Denna gång kom kaffe sent och blev sen i starten. Han inte äta upp extra resten på is i tåget. Intressant att höra hur du gör med regimen av Maltica. Det var det jag pratade om när vi var på åt Ropers. Det är någonting jag får satsa på för framtiden. Jag lyckas med det. Sen säger Bo Andersson, och nu är vi tillbaka till kommentarerna då. Han säger så här då, ni kan lyssna noga. Bo Andersson säger, hoppas du behandlar kommentarerna lite bättre. Det går för fort och du verkar inte vara intresserad av dessa. Kanske bättre att lägga 5 minuter till och inte låta så stressad. Du är väl ingen nyhetsuppläsare i radion. Och mina egna kommentarer till detta är det att jag tycker de här är jättekul. De är ju egentligen stommen i de här filmerna. Plus lite annat också då, som sånt som jag pratar om. Och lite filmer som jag har gjort. Men det är ju en stor del, en tredjedel av själva snackisfilmen. De är viktiga. Och jag försöker att få, låta dem presentera dem på så bra sätt som möjligt. Jag har fått 2 kommentarer på kommentaren där. Det är Malin Lindberg säger, jag håller verkligen inte med. Jan-Erik svarar ju på varenda kommentar. Jag vet inte någon YouTuber som är så snäll och gör det. Finns inget att klaga på. Tackar för det. Och Bornsson säger då som svar, har aldrig sett någon kommentar från dig innan. Jag har följt kanalen 4 år snart. Hur länge har du kollat? Tycker bara att Jan-Erik kan ta det lite lugnare med sina svar. Så man hör vad han säger. Tror inte du behöver ställa någon stor historia av detta. Tror Jan-Erik har svar på tal. Och sen står det läs mer. Jag måste kolla vad det står. Och gärna vill ha kommentarer. Ja, men det är klart att jag vill gärna höra vad ni tycker och tänker. Jag menar, får jag inte återkoppling eller feedback så kan jag inte förbättra mig. Det är det normala, för att det är kontinuerliga förbättringsarbete. Få feedback, förbättra, förändra och förbättra. Och så får man ny feedback och så blir det bättre igen. Så jag har inget problem med det. Absolut inte. Jag kan bara förklara lite grann då, kanske till det borde då, att det är de viktiga. De är viktiga. Och framgår det inte av mitt sätt att hantera dem så ska jag försöka lägga mera en fas på det. Den andra biten är att det kanske går lite snabbt. Och det är för att det inte ska bli för långrandigt. Helt enkelt. För det ska vara lite tempo i filmen. Det tredje att det kan vara svårt att höra vad jag säger. Och det måste jag jobba med. Jag har från början svårt att prata väldigt, väldigt tydligt. Beror det på att jag bara blir gammal nu va? Det är liksom musklerna tunnar ut sig. Och det rinner för mycket vätska i munnen. Och sådana saker. Det gör att det ibland är svårt att prata extra tydligt. Det är klart, det går bra om man pratar väldigt, väldigt långsamt. Men jag tror att risken är då att ni tröttnar på att lyssna och titta på det. Jag försöker hitta en bra mix, va? Men jag hör från dig Bo att du tycker att det går lite för fort, lite för oengagerat och lite för sluddigt. Och det får jag ta till mig då och försöka göra bättre. Det är helt så, det är inga problem med det. Tack för den kommentaren och tack för även Malins kommentar. Går vi vidare. Nu funkar det här för mig. Kärtan, det som säger den där filmen där Harriet äter hamburgare igår. Den är väldigt underhållande och också läsa. Jag tyckte den blev bra. Och det kommer en till då som är ännu bättre. Ja. Säger Jompan. Det gäller väl också snacka filmen. Ja, det var ju från tisdagen faktiskt.
Det var det att jag hade fått två läkarbesök. Dels så var det min bror som var här som läkare och så ringde också läkaren från vårdcentralen. Han skulle ringa idag faktiskt, men han har inte gjort faktiskt. Inte än, man kanske ringer. Klockan är bara 16. Och, nej, klockan är inte 5. Jompa säger lite telepati, hade också två läkarbesök. I tisdag först vårdcentralen, fast blev per telefon då min husläkare var sjuk då. Och sedan tandhygienisten på folktandvården. Så är det. Det är kul. Har du varit hos tandhygienisten? Och sen säger Nilgård då, apropå vi satt och åt där borta då i, på Port 73. Ni två är för härliga. Ja, inte för härliga, vi kanske är vi härliga också. Så. Apropå härliga, vi har innehandlade i Coop då va. Och då hittade Harriet de här Milanopinnarna. Heter så? Milanopinnarna heter för 20, det. Många är det? Det är 1, 2, 3, 4 tror jag det va. 1, 2, 3, 4, 5 är det faktiskt. Milanopinnar för 20 kronor kostar normalt 59 kronor. De här är för förskoda. Borde jag och Harriet gilla dem. Problematiken är att Harriet kan dra nytta av att äta de här. För det innebär att hon får lättare att hålla sin vikt. Och jag drar inte någon nytta av dem. Tvärtom, jag får svårt att hålla min vikt. Då. Så att jag försöker undvika att äta de här. Men Harriet köpte de här plus lika många hem till sig då för 20 kronor. Milanopinnar kan verkligen rekommenderas. Jättegott, jättegott. Men dock närande på gott och ont. Fantastiskt, när jag kom ut, inte när jag började filma, men strax innan jag började filma så sken solen och det var allting bara, vad heter det, flödade, ja vad heter det, strålade av solar inne. Nu är solen på väg ner, det har inte hunnit bli mörkt än, men det är klarskymning va. Det är liksom precis innan det ska bli mörkt. Det går fort nu va. Jag märkte när jag satt och solade också. Att jag solade var skönt, men solen var inte där uppe utan den var ju där då. Där var solen va. Vilket är ju förebådar då att den kommer att krypa mer och mer och mer och mer ner vid horisonten. Där. Men så är det. Så är det. Det är ingenting man kan göra åt annat än att flytta söderut i så fall va. Och tycker man solen är jobbig kan man ju flytta norrut. I och med det pojkar och flickor, kärringar och gubbar. 18 minuter och 47 sekunder visar timen här. Det är väl ungefär så lång tid jag har pratat. Och det kan ju anses vara tillräckligt för idag. Ha en fin helg. Jag återkommer säkert imorgon lördag om allting funkar som det är tänkt. Tills dess, ta hand om er. Var snäll mot alla andra. Och ha det så bra. Hej då!